Ja, här ser vi. Elf mastered. Bastard mastered. Jag har fått lite vatten här så att det ska ånga. Osthyvel. Här har vi stekt senap. Ja, det ser bra ut. Hade man haft bröd på den här, då hade den ju varit snyggare. Om man klämt ihop den så. Nu har vi inte det. Här är en enkelburgare till Åsa och här är en dubbelburgare till någon annan. Härligt.